Hej, jag heter Johan. Jag tänkte visa hur man installerar svenska på sin nya fina Drupal-sajt. Och för att göra det så här har jag installerat Drupal 5.7 förresten. Det kan vara bra att veta. Drupal 6 har lite andra tillvägagångssätt för det här. Först så besöker vi drupal.org och translations. Här kan vi välja att bara se 5.x översättningar. Det är väl bra. Söker upp Swedish Translation. Där fint. Laddar hem det. Jag lägger den på skrivbordet. Du lägger det förstås i din egen mapp med Drupal-grejer. För du har ordning på det du gör. Så, spara ner. Det gick snabbt. Den katalogen tar vi sen och packar upp. Du kanske kommer att behöva packa upp den en gång till om du får en .tar-fil av det du får. Här har vi en fil med installation på svenska och här har vi en fil med gränssnittet på svenska. Den kommer vi använda strax. Innan vi tar in det här språket så måste vi aktivera en modul. Den finns under Site Building Modules och heter så mycket som Locale. Här. Den tillåter översättningar av gränssnittet. Sparar det. Gick fint. Så går vi till Site Configuration och då har det dykt upp ett alternativ som heter Localization. Här ser vi, engelska är enda språket just nu och vi väljer att importera ett språk. Leta upp en språkfil, den ligger i mappen vi packade upp och heter sv.po. Så, importera till språk Swedish, svenska, fint. Här kan vi välja att skriva över eller låta gamla termer vara kvar om vi har gjort några tidigare översättningar. Just nu har vi inga sådana, men det kan vara bra att veta ändå. Så där, vi väljer att importera. Och här kommer vi se en effekt av mitt budgetwebhotell som jag använder. Jag har nämligen rätt lite minne tilldelat till min webbplats och då tar det lång tid och jag misstänker också att vi kommer råka ut för det som kallas för white screen of death. Mycket dramatiskt, men det innebär inte mer än att minnet tar slut och av någon anledning blir allting vitt. Så där, white screen of death ser man på. Jag tar och laddar om här, allting brukar fungera bra då. Japp. Vi har lagt till svenska. Det ser jättebra ut. Nu finns det som språk att välja om vi går hit till listan. Engelska och svenska. I princip alla termer är översatta. 99,92%. Tack till alla er som har jobbat med det. Det är uppskattat att språket finns färdigt. Här, enabled och default är ganska fiffigt. Då aktiverar vi det och tada! Allting är på svenska. Det var allt för den här gången. Tack och hej!